Ser du Abbe någonstans? Abbe? Nej, han är avskott. Ja, ser du. Lycka till, Ida. Så. Kastar du någonting? Det är en gammal. Jag kastar den. Lycka till, Ada. Nej, kom inte in, Klaus. Det var tolv så.
Det är där. Oj. Ja. Okej. Okay. Ja, det var så precis. Där. Ja, uppe.
Ja. Nej. Men jag tror att det är någonstans typ här någonstans. De där gräntorna typ. Jag tror att de där gräntorna här ute har typ de där. Jag vet inte du. Men här har du en stor väg. Så fick jag in mot den tror jag. Ja, lycka till. Thank you.
Det är godkänt. Adam är godkänt. Varsågod nästa framme.